Giftigt industriavfall från Rönnskärsverken utanför Skellefteå skeppades på 80-talet till Arica i Chile. 25 år senare uppmättes höga halter av arsenik i bybornas urin. Nu kräver 796 chilenare som blivit sjuka av slammet tillsammans omkring 100 miljoner i skadestånd från gruvbolaget Boliden. Ja, det handlar om 800 människor i en fattig kåkstad i en öken i norra Chile som ställer krav på ett svenskt multinationellt bolag här i Sverige. Men hur sjuka är de här människorna i Chile? Ja, det är ett enormt lidande. Det är en traumatiserad stad med människor vars liv domineras av effekterna av Bolidens avfall. Gruvbolaget Boliden betalade det lokala företaget Promel för att bearbeta det giftiga slammet. Men det hamnade istället ovan jord där byborna levde och barnen lekte. När det kommer till ekonomisk kompensation så är det viktigt att eventuella skadeståndskrav de ska riktas mot de som är ansvariga. Det är Promel och de chilenska myndigheterna. Boliden hade ett problem med avfall som kostade pengar att hantera här i Sverige och som förde med sig negativa hälsoeffekter runt Rönnskär. Man flyttade problemet från Rönnskär till Arica.